Idrott och aktivitet är viktig för alla. Därför vill vi socialdemokrater i Simrishamn bygga ut fritids- och idrottsanläggningar i kommunen. Varför inte bygga tak över konstgräsplanen? Varför inte ha en fritidsgård öppen för alla? Och varför inte öka antalet aktiviteter på våra äldreboenden? Simrishamn kan bättre. Mitt namn är Jan Wokonen och jag är socialdemokrat. Gör din röst hörd och rösta i valet den 11 september.